Då hälsar vi välkomna till ytterligare ett VM-magasin här, eller VM-dubbelmagasin här på rikatochklart.com. Det är onsdag den 30 november och grupperna, det är vad blir det, C och D som ska avgöra sista gruppspelsomgången i VM. Men innan det så ska vi tacka nya Expect för att de sponsrar det här magasinet. Ett bolag där du får matcha ditt första spel, om du förlorar det, upp till 1500 kronor för alla nya kunder som välkomsterbjudande. Expect är en sida där du också hittar alla marknader du kan tänka dig. Brett utbud nu under VM. Och jag som också gillar hockey har en väldigt bra odds på hockey, SHL, hockeyallsvenskan med bra odds där för den som är intresserad av de bitarna. Så att signa upp ett nytt konto på nya Expect och ta del av deras välkomsterbjudande. Men åter till vårt magasin här. Vi ska baka ihop en dubbel av onsdagens matcher den 30 november. Det är två rafflande grupper som ska avgöras. Det är Australien mot Danmark, Tunisien mot Frankrike, Polen mot Argentina och Saudiarabien mot Mexiko. Och vi har gjort en dubbel här, du och jag, Ulrik. Och du ska få börja. Vad har du valt för spel? Jag har valt Danmark minus ett mål Asian mot Australien då till 1,90 hos Expect. Och det här spelet bygger då på att Danmark som kryssade i första matchen mot Tunisien och sedan förlorade knappt mot Frankrike med 2-1 helt enkelt måste vinna för att ta sig förbi Australien och då bli grupp 2. Australien och sin sida då går ju vidare på krysset, högst sannolikt i alla fall. Så att jag tror vi får se ett väldigt defensivt Australien som är ett okej championship-lag, har ju väldigt många spelare från den scenen eller som har varit i den scenen, tunga fysiska mot mer finess i Danmark, och jag tycker Danmark gjorde det klart bättre mot Frankrike än vad man var mot Tunisien. Skillnaden mot i Frankrike i matchen var ju att Frankrike hade Mbappé som gjorde målen då. Men jag tycker ändå Danmark som sagt var mycket bättre. Australien hade stor tur som lyckades slå Tunisien med 1-0. Jag tror inte de har samma flytt igen. Och skulle Danmark göra 1-0, då måste Australien framåt och gå framåt med det laget. Med de tunga spelarna tror jag kommer bli ödesdigert. Så att Danmark har en perfekt uppgift här att kunna vinna matchen med ett par mål och ta sig till åttondelsfinal. Ja, och minus ett Asien ska ju säga så att då vinner Danmark med ett mål, då liksom blir det nollat odds, så att säga. Man förlorar ingenting på det. Så de linjerna är oftast ganska, man tror på en, så är oftast väldigt bra och bra värde för att man får tillbaka. Om man blir lite snett på det, om man är mycket snett på det, så förlorar man alltid på odds. Ja. Men om man bara lite så kan man ändå få tillbaka och få bra värde på resterande mål. Då. Så att, ja, och jag gör faktiskt samma sak, fast tvärtom, för jag tycker att vi hittar i grupp C, Saudiarabien, Mexiko, där tycker jag är helt felsatta odds och värderingar på de här lagen. Saudiarabien kommer jag att spela till plus 1 till 1,70 mot det här Mexiko. Tittar man bara på VM så är det ju Saudiarabien som har imponerat mest av de här två lagen. Gjort riktigt bra, slå Argentina första matchen. Och då visar de att man är ett otroligt bra defensivt lag och även har skickliga spelare framåt. Det var väl det som var frågetecken, hur du skulle gå framåt. Att de var defensivt duktiga visste alla. Matchen efter förlorade de visserligen mot Polen med 2-0. Men Polen gjorde sitt andra mål väldigt sent och det var verkligen Saudiarabien som tryckte på för 1-1 i den matchen. Och jag tycker återigen att man visar upp ett offensivt spel som inte jag trodde Saudiarabien hade riktigt på samma sätt. Och nu ska man möta ett Mexiko som jag tycker har strugglat en del, visat att de är bra defensivt. Men nu i den här matchen kommer de behöva gå framåt och ösa på, för de behöver ha 3 poäng i den här matchen. Och jag tror det kommer passa Saudiarabien perfekt att få spela sin defensiva fotboll och kontra. Och ju mer den här matchen kommer stå lika och ticka på, då kommer Mexiko behöva gå framåt ännu mer, och vilket kommer öppna upp sig ännu mer för Saudiarabien. Så plus 1 på Saudiarabien till 1,70. Jag tycker det är ett jättebra odds. Vad säger du om det, Ulrik? Jag håller helt med. Jag tycker Saudiarabien har varit jättefina och borde fått med sig poäng mot Polen. Brände ju straff och straffretur. Jag håller helt med. Sen är det ju så att Mexiko kanske måste vinna stort här, och går det trögt då, så kan tappa energi. Jag tycker plus 1 till 1,70 är fantastiskt bra. Jag tycker även ettan kan vara intressant då, till runt 5 gånger pengarna, sa jag.
Ja, men precis 5 gånger, jag skulle säga, det är helt rätt. Den kan vara lite en sån extra lägre insats vi ser om för att gå på en rak spel. Men spelet här i dubbel är plus 1 till 1,70. Och bakar man ihop detta, 1,70 och 1,90, så får man ett odds på 3,23 på expect, nya expect, där man såklart får en välkomstbonus om man signar upp som ny kund. Så ja, vi ska jobba in den här 3,23 och tacka för det här magasinet, Ulrik, så jobbar vi vidare. Det gör vi. Ha det gott nu. Gött.